Vi anade efter 100 meters loppet där hon sprang till sin andra plats på sin ytterbana. Vad som skulle kunna komma på 200 meter och sen var snabbast i försöken. Och såg fin ut också i semifinalen. Och sen var hon ju inte på omslaget. Utan det var Jeter och Felix. Och det är, ja, jag tycker det är ruggigt alltså, jag måste säga det. Vi får verkligen hoppas att det inte blir Torkelsen som kommer på det här omslaget imorgon. Det satt långt inne. Det var häckgrabbarna egentligen, Burnson Jackson och Angelo Taylor som gjorde oväntat svaga insatser. Men det blir spännande att följa fortsättningen för Ybar Guen. 27-åringen från Colombia som har stormat fram den här säsongen ända fram till en VM-medalj.